Hejsan, Christian Hedlund heter jag. Jag är svenska rösten till Sonic the Hedgehog och också den som hade hand om översättningen av manuset till Sonic Prime som du kan se på Netflix. Och det här är några av mina favoritscener från säsong 2. Du hade aldrig klarat av det där hoppet. Jag älskar den här delen för att Annika Herlitz som gör svenska rösten till Rouge eller Primrouge i det här universumet är ju en av mina närmsta vänner och en fantastisk röstskådespelare. När jag hörde originaldelen av den här scenen så kunde jag höra hur Annika skulle leverera den. Så jag skrev manuset ut efter hur hon skådespelar. Det blev precis så som jag tänkte mig med ordet knäppo. Just den här kärleksfulla retsamheten som hon levererar som Rouge, det blev perfekt. Prim, vad håller du på med? Jag räddar dig, Knäppo. Vad är det där? Vår sista chans. Kan du hjälpa mig in i den? Inga problem. Här är nästa del jag avgudar. Just för att det är en nära vän till mig igen. Lynn Erner gör svenska rösten till Amy Rose, eller Thorn Rose i det här universumet. Och att Lynn och jag får stå tillsammans på Birdie, eller Sonic och Amy, och susa genom himlen är helt fantastiskt. Och jag älskar ju också när Lynn använder sin röst med den här grusiga botten, när hon tar ifrån. Det är så bra. Lova att du kommer tillbaka och hjälper mig att återbygga djungeln. Det lovar jag dig, Thorn. Jag ska se till att allt blir bra.